Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Ja, det här var ju en trevlig dubbellördag vi kör här nu. Så att det är en dubbelmacka och vi är laddade och ja, du har ätit något gott och vad tänkte du på, Bernt? Är du där och gräver nu igen de här lådorna som du inte ska gräva, Bernt? Dolls lådor och grejer. Only in your dirty mind. Ja, så att det här är den andra skivan som kom med Frehley's Comet Second Sighting som vi ska prata om. Och det är ju en skiva... Hur man än läser om den så har den stressats fram. När man läser intervjuer jag hittar med personer som har pratat om den skivan, Eddie Trunk som var inblandad, Regan och Todd, han är kvar och alla de här pratar om det här grejen, vad som hände med bandet, att de var pressade. De hade fått en deal också att de skulle vara förband till Iron Maiden och ett nytt album måste fram. Och vad som är skillnaden från det först och främst vi ska diskutera, det är det att nu heter det bara Frehley's Comet. Har ni tänkt på det? Jo. Det står inte Ace Frehley någonstans. Det står Frehley's Comet. Det hade inte Bernt tänkt på. Han ser helt förvånad ut. Att, ja, Bernt, så är det. Det har du fan med rätt i. Ja, och det har inte du tänkt på. Nej. Här uppe, Ace Frehley, första plattan. Ja. Här, andra. Finns inte... Bara Frehley's Comet. Ja. Och du har köpt den på rea du också. Titta. Ja. Den är oöppnad. Ja. Och det är ingen cut-out. Kan ni tänka? Vad är den värd? 2000 spänn. Oj, den är värd hur mycket som helst. Men inte efter det här programmet så kommer det inte vara värd så mycket tyvärr, Bernt. Så att det är det som är problemet här. Så att antingen säljer du innan det här programmet har gått ut. Sen är det kört. Den 30 mars är det kört från den skivan då. Men Ace kom ju tillbaka till sin karriär 87. Det har vi konstaterat. Och han var så jätteglad att få göra och så ska han göra en uppföljning 88. Men det var ju mycket tidspress som jag gjorde den här presentationen på. Att Ace skulle göra det och det funkade inte och han hade väl gått in i den här berömda väggen igen som vi kallar alla symptomer han hade. Vilka symptomer han hade enligt Eddie Trunk, det var väl att han var lite för mycket pudrad om näsan och drack lite för mycket alkohol och mådde inte bra överhuvudtaget. Och det sätter ju sina spår på den här skivan helt och hållet. Det som händer är ju det att helt plötsligt blir det ett bandnamn som vi sa, Frehley's Comet. Det marknadsförs inte längre som skivbolaget vill att det ska stå Ace Frehley. Det är bara Frehley's Comet. Och Todd Howard får en större roll. Och jag vet att för oss är det kanske inte jättebra att Todd Howard får en större roll. För lyssnar man på podden så var innan den här, när vi pratade om den första skivan som kom tillbaka med Ace, eller den andra soloskivan han hade gjort då. Vi tyckte om det, men vi tyckte inte om när Todd Howard hade varit där inne och spökat. Då var det negativt utslag på våra baguetter och sånt här. Och nu har han blandat sig in ännu mer. Och för Daniels sida är det också då att hans favorittrummis är borta. Och det här är den enda skivan han är borta på, Anton Figg. Annars är han alltid inblandad på något sätt på Ace Frehleys album. Men det här är den enda han inte är inblandad i. Och det är ju massvis med tecken och stjärnor. Han kunde ha gått till en astrolog så hade de sagt direkt att det här ser inte bra ut. Men vad tyckte vi om det här när det kom ut sen då? Det är ju frågan. Vi kan ju börja som vi gjorde sist då, omslaget. Den är ju... Bernt, håll upp till det omslaget får vi titta en gång till. Du hade det. Ja, den är ju så snygg. Bernt gillar ju den. Det här är jorden. Att de återvänder till jorden igen. Där förut flög de iväg och nu återkommer de till jorden igen. Eller är det att kometen kommer ett andra varv runt jorden?
Det kan det ju vara, men kanske se det ur kometens perspektiv. Så att den är på väg mot jorden och det vi ser är kometens perspektiv. Ja. Men jag gjorde annorlunda med senare. Ja, vad säger du? Men då ser de ju ovanligt lugna ut om kometen kommer. Ja. Det han gjorde annorlunda på senare år, Ace Frehley, var att han inkorporerar ju det här rymdtemat på omslagen. Men han såg alltid till att ha in ett par ögon eller en människa eller en bild av någon av sig själv på något sätt. Och det tycker jag är en bättre approach än att och lite Kiss-referenser. Ja, och så inte bara en bild på jorden från långt håll och så, nej. Men omslaget enligt mig, det får superdiss. Det är så, jag förstår inte, det där ser ut som en skiss. Sen skulle det ha stannat där, för det är inte arbetat överhuvudtaget. Det finns ingen tanke. Baksidan finns en tanke. Jag har en layoutare styrt upp. Men framsidan, det är ingen tanke med det. Den är ju så icke-säljande om du får se den stående på en skivhylla. Det ser ut som en sån jävla flumskiva med Pink Floyd eller något sånt där. Det var hårt sagt. Så kan man också se det, ja. Ja. Eller vad heter de här Tangerina Dreams eller något sånt där. Det är ungefär. Tangerine Dreams. Ja, nej. De hade haft mer flummigt omslag. Ja, ännu mer flummigt. Ja, vi tar Yes då. Men Bernt, du gillar omslaget lite grann. Jag gillar det här omslaget, men vi har inte slaktat det än. Nej, okej. Du ska kanske var det bästa. men jag tycker omslaget det är icke-säljande för 5 öre, tycker jag. Ja, det är trist, tycker jag. Är det utifrån din yrkesmässiga bakgrund? Både yrkesmässig bakgrund och sen allmänhet, om man tittar på de traditionella omslag han har gjort sen. Så är det till och med den som var innan är lite bättre, fast den vart ju fruktansvärt sågad utav mig. Men den här är ju ännu sämre. Den säger ju ingenting. Vad ska jag sitta på en bild på jorden? Hade de gjort något med jorden i alla fall? Men det här är ju sekunden innan kometen slår ner på jordens yta. Och då är det ju ingen som hör skivan ändå. Nej, men om vi nu tar Heavens on Fire singelomslaget. Det är ju så som jorden ser ut efter att nej, det är ju kometen som är på väg mot... Alltså ser det ut att det är jorden som åker där? Ja. Efter att kometen har slagit ner. Det är en stor jävla komet. Det såg vi på första omslaget. Då ska man inte blanda in dig på layout-sidan, har jag hört helt och hållet här. Därför du ser ju saker jättekonstigt. Det är ju så här Picasso-kluddare du. Det är härliga grejer. Ja, okej. Ja, men ni gillade omslaget i alla fall. Nej, jag tyckte inte det var något vidare på den här. Okay. Heavens on Fire är ju bättre, men jag vidhåller att Heavens on Fire-omslaget är en komet. I think he left. Ed Trunk, the He's vice gone. president of Megaforce, he came up with the title. It's called Second Sighting. And Todd basically came up with the concept for the cover. And I basically came up with the concept for the sleeve. Which features the vice president of Megaforce? Which on one side is going to feature the vice president's feet, which actually he's like triple jointed. He has the ability to make his feet go like this. It looks like a bad so accident. You can just go. So they get to be on the It's cover very with that? bizarre. I took a photograph of it, and I'm gonna digitize it in my computer and then print it out, because I'm also a computer artist, which is my hobby. And on the other side, Todd did a caricature of a spinning acorn. Right. Because there's a song on the last song on side B is called "The Acorn is Spinning." Right. Okay. So Yeah. Todd did a little cartoon of a spinning acorn. Yeah. So that I put my video camera in front of that and digitized it. Right. Dumped it in my computer, and I'm going to print that out. So on one side of the sleeve will be the feet of the vice president Ed Trunk, and the other side will be the spinning acorn caricature. Så att Ace hade ju sina, som jag hittade här nu, mycket det är det att Ace hade sjukdom och missbruk. Vad han hade för sjukdom, det vet jag faskutten. Det har jag inte hört. Men sjukdom och missbruk. Alkoholism är ju en sjukdom, säger de. Ja. Under inspelning, och Todd Howard fick ta den här större rollen. Och jag hittade lite, Eddie Trunk var ju inblandad mycket i det här. Och han sa ju mycket att
han hade observationer han hade gjort det. Att han gjorde ju mycket dumheter och han förstod att det här inte skulle vara bra när Ace åt sin bagel med vit ost vid sin dyra gitarr och den droppar ner på strängarna, den här vita såsen. Så förstod han att det här kommer inte sluta bra i studion det här. Och han kanske borde ha stoppat det, och han har själv sagt att han borde ha sett de här signalerna som fanns på turnén de hade gjort. Att han såg själv sin orsak att han kanske borde ha gjort någonting också, inte låtit. Men det blir ju svårt när han ändå har Ace till idol. Hur ska du gå och stoppa din idol? Du vill ju inte gärna bli ovän med din idol heller. Nej, Det är en jävla svår situation. Där måste man ändå skilja på om det är som så att han är Ace-chef. Då har du ju ett uppdrag, en uppgift helt enkelt. Och om du inte utför ditt uppdrag eller din uppgift, då blir det konstigt ur den aspekten. Men jag fattar jobbigheten, och i USA så har det ju väldigt mycket det här, man ska inte, hur ska jag säga, man ska inte liksom ge sig på sin chef om man nu är i någon form av beroendeställning. För att du blir väldigt, väldigt utsatt då. Men om du har ett tydligt uppdrag, det här är ditt uppdrag. Du ska se till att Ace Frehley inte äter ost på med sin dyra gitarr. Och är det någonting som är bakom det, en orsak, då måste man ju hantera det också. Men blir det inte det när man är fanboy, då blir det här dilemmat? Jo, men det är lite det. Det är ett stort problem. Det är det jag är ute efter. För det är ju väldigt, om vi ska dra en väldigt... i Amerika. Ja, och du har ju det här dilemmat jämfört med våran podd och de svenska poddarna som finns. Både Destroyer Live, Alex Room Service och vi kan ju vara kritiska. Ja. Och vi har varit alla de här 3 poddarna har varit kritiska. Det är bara att se på Destroyer-tidningen, den kan också vara kritisk. Den är ingen kappvändare, håller med och sånt där. Den kan ha riktigt hårda recensioner och tycka att det är blä och bu och alltihopa. Medan amerikanska är väldigt många gånger fanboy, och det är som Kiss FAQ, där vet jag att Daniel och kanadensaren, ni kan ju säga ibland vad ni tycker, och sen sitter de andra och är väldigt rädda och säger vad de tycker många gånger. Det är farligt så fort du kommer upp lite i smöret och börjar få kontakter med, låt säga Eric Singer eller Bruce Kulikan, då börjar du fundera på vad du säger. I alla fall om du är från Amerika. För du vet att om du säger fel, då är du incommunicado. Då får du inte prata längre med de här som du är beroende av att ha ett utbyte med. Och du kan ju se det på en större arena, till exempel Eddie Trunk som du nämnde. Han är ju väldigt försiktig faktiskt i sina intervjuer. Han löser det ganska snyggt för det mesta, men det finns ju alltid en gräns för vad han kan säga. Sen claimar ju han att jag säger alltid vad jag tycker, och men det håller jag inte med om riktigt. I jämförelse med skandinavisk podcast så är det ju väldigt lite kritiskt tänkande, så att det är ett utbrett problem, och det har alltid varit. Du behöver bara kolla Muhammad Ali när han var boxare på 60-70-talet. Han hade ju en lång sträng av hangers-on som hängde på och liksom fick pengar av honom. Mike Tyson, samma sak. Inom sport, inom musik, det är som ett fenomen där borta. Sen för att återkomma till det här albumet. Här har vi ett album som vi ska diskutera som inte får... Den är väldigt sällan, den får lillton och vibrera överhuvudtaget eller någonting. Löständer om man har, de kan ju skallra till utav vibrationer utav basen, men om man har det, men annars är det här albumet som vi ska prata om nu, den är ju, jag tror den tillhör väl bland Ace svagaste skivor överhuvudtaget. Men för att rädda honom så är det inget soloalbum, det är ju ett bandalbum. Då har vi räddat Ace. Frågan är väl hur mycket Ace egentligen var med på det här skivan. Frehley's Comet, we put out Live Plus One as an EP. We should have never have done that. Why? I don't know why. That was something that the label wanted. I mean, Whether they wanted it for a financial reason, I don't know. Yeah, and I really, honestly, I think that was a move by the record company to keep us unrecouped. I'm not afraid to say it. That's my feeling. Because once we're unrecouped, and in layman's terms, that means
As long as you still owe the record company money, they don't have to pay you royalties. So that's what I mean. I think what happened is we sold so many records out of the gate of Frehley's Comet that we were nearing recouping on that. I've heard the record company claim, "Oh yeah, we sold 480,000, but then the returns came in, so then the figure came down." And I'm sure that's part of that is true. I'm sure that's the way they used to do it. A record store would order 500 copies. If they only sold 300, they got to return the other 200. Right. Now, where they went, your guess is as good as mine, which is why a lot of artists have to audit record companies. That was ill-advised, but I think it was a move, and we got product out there too soon, right? Okay. We should have taken the time we were spending doing that kind of stuff, writing new material for Second Sighting, so that Ace potentially would have had more of his own material on there. But he was pretty tired after that whirlwind of coming out with Frehley's Comet, because we hit it pretty hard for a while. And I just don't think he was ready, and the label wanted another record. So Todd was ready, because Todd is probably, one of the hardest working men in show business that I've ever met. His work ethic is second to none. So he came in with great material, and we cut it. I think he was beat, and he was, keep in mind when we did Frehley's Comet, that was years of preparation. Now you're supposed to follow that up in 9 months, 12 months. Right. Very difficult to do. Nej, han var ju inte mycket, för att det var ju det här Todd som kom in mycket. Och läser man mycket vad de här har gjort för intervjuer i efterhand, både John Regan och allihopa, då pratar ju Regan om mycket det att man skulle se upp, titta, hålla efter Ace Frehley med öldrickandet. Han sa att jag hade vanan inne och övervaka honom, men ingen lyckades ju. Det är ju jättesvårt att övervaka en missbrukare. En missbrukare vet ju precis när han ska göra sitt anfall, få det han vill och göra det är ju jättesvårt, för att har du inte själv viljan att sluta, det går inte. Du kan inte då måste man pang bom. Så att vad jag har förstått när jag läst på det här nu, det är att Todd Howard var en av de som styrde skutan mycket, och han ville gärna styra. Han ville vara bandledaren. Och nu hette det Frehley's Comet. Han skulle visa vart skåpet skulle stå. Och då är ju frågan, gjorde han det? Jag tänker utifrån den serien som var då, när var det här 88, så har han gjort ett tappert försök att skapa en rockskiva som är up to date och känns väldigt 88. Däremot är väl materialet inte riktigt där det borde vara för att det ska kunna konkurrera med andra material som kommer ut under den här tiden. Och sen har ju alla förväntat sig en Ace Frehley-skiva. Det är väl ingen som vill ha Frehley's Comet med någon annan som sjunger hälften av låtarna. Det tror jag inte. Nej. Så att det tror jag låg den här skivan mest i fatet. Att det är liksom fel kille som sjunger. Och sen när Ace är med så är han så oinspirerad många gånger. Att det känns inte som han är med där. Han gör någonting. Det låter som Ace, det får duga. Ja, men om du jämför med skivan som bara kom, var det bara 1 år innan den förra skivan kom? Ja, 1 år innan. Ja. 87, 88, 89 kom det skivor. Då hade du många låtar som var bra och kändes väldigt Ace Frehley. Jag har kämpat för att hitta någon enstaka sån låt på den här skivan. Men då hade han ju jobbat med låtarna i flera år. Ja, det är ju som det där första skivan, andra skivan grejen, va? Att du har haft många, och han hade ju verkligen gjort det. Han hade ju börjat redan, han tog något år ledigt från Kiss och sen satt han väl igång 84 och började göra 84-85 som vi har pratat om förut. Ett gediget material att välja från. Det fanns ju kvar saker han kunde ha tagit som han valde att lämna. Jag skulle tippa att han hade glömt bort att han hade spelat in de där demorna. Det skulle inte förvåna mig. Ja, det kan jag tänka. Han kom väl till skivinspelningen och hade inte någon koll, och sen såg väl de här andra bandmedlemmarna att vi måste sätta ihop de låtarna, för annars blir det inget av det här. Det vi kan konstatera också efter den här skivan, att när den här skivan är gjord och så finns inte det här bandet längre, Frehley's Comet, egentligen på det sättet. Det finns inte. Det är Ace solokarriär sen, för att Todd, han lämnar bandet till nästa skiva och Richie Scarlett kommer in, och Richie Scarlett då när han kommer in 89, det är väl inte heller,
ja, är du missbrukare så är han inte den bästa personen du ska ha med på tåget. Om man säger så. Så att, men han har ju en bättre rockröst än vad Todd har. En rockröst som passar Ace musikstil mycket bättre än vad Todd gör. Och Todd passar i det här slutet av 80-talsstilen, men då får han ju leta upp band som Winger och liknande sådana band för att passa in. Ja, det är ganska intressant att den här Second Sighting är inklämd mellan två ganska bra skivor tycker jag. Ja. För jag tycker att första debuten är ju bra, och sen gillar jag också Trouble Walking kanske ännu mer än debuten. Jag tycker att den har ännu fler bra låtar på sig. Men den här mittenskivan, jag vet inte vad som händer. Jag tror förmodligen hade det någonting att göra med det vi alla läst i de här böckerna. Så nu håller jag upp Into the Void och vad heter den andra, Kiss and Tell. Där man då får följa de som har varit nära Ace, hur det var. Och det här är ju lite senare, men det är klart det hade ju redan påbörjats under 80-talet. Alltså han har ju ingen koll på någonting. Nej. Och då blir det ju den här kakan som det blir utav album egentligen, att vad du än letar så säger ju alla personer som var inblandade på något eller annat sätt att det här var inte okej. Och vi har ju, om vi tittar här vilka som är med och jobbar, vi tar bandet då först och främst. Och då är Ace Frehley som vanligt, Todd Howard och John Regan och James Oldacker. Oldacker. Och sen har vi Gordon Gebert med igen. Han gör lite grejer på Dancing with the Danger. Men produktionen där, det är ju inga kända gubbar som är där och producerar. Scott Mabucci. Ja. Mabucci. Är det någon kändis, du som älskar sånt, Bernt? Har du rotat fram några lik i garderoben hos honom? Jag skulle säga så här, då så var han lite mer okänd, men han har ju producerat massor med plattor och band, högt som lågt, hårt som mjukt. Så jag skulle väl vilja beskriva honom som en person som man slänger in för att få någonting gjort. Han kanske inte är välkänd, men han får det att hända. Och det är lite min teori i det här, att han blev inslängd för att få saker och ting att hända. Och sen precis det som du pratade om, Todd Howard. Och för att jag gissar att skivbolaget efter den första Frehley's Comet-plattan, som troligen sålde riktigt bra, jag tror vi kom fram till det. Ja, och det gör ju att vi pratade alla om försäljningssiffror och sånt där, men den låg väldigt högt uppe på listorna den gjorde den. Och det gjorde inte däremot den här på samma sätt. Och det tror jag också beror på att skivbolaget försökte pressa fram den här plattan. Frehley var inte tillgänglig, alltså mentalt. Man tar in Scott Mabucci som en producent som får saker och ting att hända. Man sätter Todd Howard som någon slags Frehley stand-in. Och då blir ju den här plattan precis det som det blir. Nämligen ett räddningsuppdrag. Mm. Ja, för det är ju så det känns många gånger. Sen tänker jag också att den här Gordon Gebert som är med också inblandad i skivan, han är ett typiskt exempel på den här typen av karaktär har ju funnits i Ace liv, verkar som hela tiden. Någon som ser upp till Ace, som kan göra tjänster för Ace, som kan hjälpa honom. Och så länge den här personen kan hjälpa Ace så får han vara med. Men när Ace känner att jag har ingenting mer utav den här killen, då liksom bara slänger han bort den. Och det är samma sak med Ace Frehley. Just nu är det den här killen som är Gordon Gebert. Det är väl han i Trickster som är den nu, va? Som stöttar honom. Så kanske kan stötta honom en skiva till och funkar inte, då kommer Ace och slänga bort honom. Och så kommer han att hitta någon annan. Han verkar inte så... Alltså han verkar lätt att liksom switcha och byta ett annat spår. Jag kollar lite grann i den här boken som Gordon Gebert skrev då. Och då står det så här: Ace hade en känsla för att liksom dra in folk nära sig. Men sen använde han dem som en sköld. Till exempel när han kraschade sin Porsche i ett träd med Anton Figg som passagerande. Innan snutarna dök upp så övertalade han Anton om att säga att det var han som körde bilen. Och så åkte han dit istället. Och lite så att han utnyttjar fans. Och man ser ju även än idag att det finns den här typen av människor som är så förtjusta i Kiss att de vill vara i närheten av Kiss och är beredda att göra nästan vad som helst. Jag brukar tänka på Peter Criss brukar ha några småfilmer när han fyller år.
Och så är det folk runt omkring honom där på någon liten födelsedagskalas. Och då är det sådana här superfans som är där. Då brukar jag fundera, hur har de gjort för att betala dem pengar för att komma dit? Sen har du Vinnie Vincent som kör den här varianten också. Han har svindyra evenemang, men han vet att han kan få dit 10 pers som är helt tokiga. Bara vill vara liksom nära honom och gnugga sig i den här stjärnglansen. Och så får han 50 000 för att liksom bjuda på en macka och spela 2 låtar. Det är lite intressant att det finns den här typen av människor som vill liksom gnugga sig i stjärndoften kring de här stjärnorna. Det finns fortfarande de typerna. Ja, Ska vi slänga om vi ska in vara din- sådda så, om vi ska vara sådda så finns det ju en i gänget här som gärna Jaha. skulle gnida sig med Vinnie Vincent och vara i stjärnglansen där. Inga namn nämnda. Vem då? Bernt. Jaha. Ja, jag upplever att Ja, Bernt är mer skulle intresserad du av... inte vilja gärna vara med där och åka till dit där hans olika de här Alltså, mötena? Är det inte så här att Bernt vill få svar på frågor och veta saker? Det är inte så mycket att han vill bara vara i närheten. Nej, jag vet och inte, liksom... jag tror att det är mer det. Han är inte riktigt sån där... Nej, jag vet inte för Skulle Daniel, du våga, Daniel har- ställa frågorna till Vinnie Vincent Ja. om du var där? Daniel har ju helt rätt. Jag skulle vilja dra faktiskt en parallell mellan Gene Simmons och Vinnie Vincent. För de har båda evenemang, fast Simmons säljer in evenemanget mycket smartare. Det vill säga att du får vara med en hel dag i en studio för $5,000, alltså 50 lax, 55 tror jag till och med att det är nu. Ja. Och jag menar, det är sjukt mycket pengar. Och då undrar jag, vad är det för skillnad på Gene Simmons och Vinnie Vincent om det är samma pengar? Jo, det är att Simmons är ju högre upp i hackordningen än vad Vincent är. Och det är lättare att gnälla på Vinnie Vincent än vad det är på Gene Simmons ifall de har samma typ av evenemang. Ja, men de är ju väldigt olika personer. Ja, absolut. Om jag säger så här, att du kan betala de där 50 000 till Gene Simmons. Du kan säga till Gene Simmons att Asshole är ingen bra skiva. Jag tycker den är fruktansvärt dålig. Men skulle du betala till Vinnie Vincent 50 000, så sitter du där och tittar och så säger du till honom, ditt solo på den här skivan, den var inte bra. Du kunde kanske ha gjort det bättre. Då kan jag garantera dig att du kommer inte stå på den där listan hur mycket du än vill betala att du får komma dit nästa gång. För att så är han som person. Är du neggig så kommer du inte med. Varför gör han alla dessa inhägnader och dessa murar? Det förstår inte jag riktigt. Nej, För att det är ju det att man inte tål kritik överhuvudtaget. Och det är också såna här frågor som jag gärna vill få svar på. Och jag vill i min godhet tro att det är personer som står honom nära som murar in honom helt enkelt. Men jag har inga belägg för det här. Det är bara en känsla som jag har. Och så svar på din fråga, Marco. Nej, jag pröjsar inga 50 lax för att få gnugga. Om du hade de 50 laxen. Nej. Vi säger att du har gott om pengar. Hade du köpt det då? Nej, det hade jag inte. Jag hade lagt det på annat. Är du säker på det? Jag är helt säker. Och så säger vi så här, okej, du har köpt biljetten, du åker dit. Hade du vågat då ställa den här frågan med risken att du hamnar i hans garderob och därifrån kommer du inte ut igen? Där får du sitta. Ja, jag tror inte du hade vågat ställa den frågan som du hade vågat ställa till Gene Simmons. Jag hade förberett det här och det här har jag ju pratat om poddarna igenom. Jag har frågor som jag vill ställa, men jag känner att jag har inte rätt väg in till Vinnie. Nej. För att kunna säga så här, det här är vad jag skulle vilja fråga om, det här är seriöst menat, så här funkar vi svenskar, jämför oss inte med amerikaner, vi ser en godhet i att ställa de här frågorna. Och vi är inte ute efter att trakassera eller hänga ut eller någonting sånt, utan vi är bara genuint nyfikna helt enkelt. Det är ju det som jag skulle vilja säga. Och jag törs påstå att om man skriver till någon av Vincents adresser så får du svar. Ja, varför skickar du inte in en fråga då? Nu tar vi inte något svar på det. Det svarar du när du har fått svar på det brevet då. Så blir det en cliffhanger på det. För nu återgår vi till albumet här. Och då kan jag säga för att göra... Det är det här second... Vad heter den? Second sightning. Heter den så? Second line kanske? Sightning. Och om vi återgår här till Ace
jag tror att du kan ställa kritiska frågor till Ace och du får fortfarande återkomma till honom. Peter Criss? Ja, jag vet inte. Jag skulle inte våga ställa kritiska. Och en annan person jag inte skulle våga ställa kritiska frågor, det är Paul Stanley. Nej. För jag får känslan av att du hamnar i frysboxen. Ja, Han kommer säga hej till dig, vinka till dig, men du kommer inte få prata med honom. Vi nämnde ju Eddie Trunk tidigare, som är en känd rockjournalist i Amerika, som är kanske en av de största rockjournalisterna. Han får ju aldrig prata med Paul Stanley, eftersom han ifrågasatte för 20 år sedan att de satte samma makeup på Eric och Tommy. Hey, Paul, how you doing? Good to have you here tonight. Good to be had. Hey, Eddie Trunk, who's the host of That Metal Show, been a big fan of. Will you ever show up on the show? Will you ever go there? Come on. What's going on, Paul? Honestly, that's I guess an acquired taste for some, and to me, it's Wayne's World. The only thing missing from the bits I saw years ago was Party on Wayne or Party on Star. I really, I don't think. No, the less said the better. But no, I can't. I can't imagine being a part of that. Han vägrar prata med honom mer. Så han hamnade i kylboxen. Det förstår jag. Och det är så han gör. Varför ska han prata med Wannabe för? Det är helt sen fick han ju kontakt med Gene Simmons då. Eddie Trunk och sa, ja men jag har inget problem med det, kan vi prata? Ja visst. Och sen gick ett tag, nej, då kopplade ju Gene Simmons bort sig också. Då har ju på sen sagt åt honom, du ska inte prata med Eddie Trunk. Ja, för han bestämmer ju. Han bestämmer ju vilka han ska vara. Men om vi återgår till albumet då. Den här kom ju 24 maj 1988. Så det är 1 år och 1 månad efter den andra. Så det är väldigt tätt på. Och då tänker vi att han har ju varit ute och spelat, för det gjorde han säkert. Varit ute på mycket framträdanden och visat upp sig och allt det här. Och kommit i kontakt med det här folket som vill se honom lycklig. De festar och då ska han också festa. För det har ju många rockstjärnor berättat om att det är ju, vara på turné är ju jobbigt för att folk är ju glada och har festat och de förväntar sig att du ska vara glad och ta en öl också. Och de gör ju sitt jobb och det är en jävla situation egentligen. Så att det är inte lätt det där, så att han åkte dit igen med sitt missbruk. Så att han var kanske inte helt återställd 87 när han gjorde den här första, och då var det väl lätt att få återfall vad man har förstått vad man läser. Det fanns en cover på den här. Som sagt, det var det här Dancing with Danger. Som är gjord utav Street Heart-låt, och Bernt blir alldeles till sig direkt när han vi tar det här nu sen när låtarna kommer, så lugn och fin. Så att det är den korta introduktion vi kan göra vad vi vet om den här skivan och vägen in där. Inte nog med att det var så tätt mellan skivorna. Mellan de här skivorna släppte han inte den där live-skivan då? Plus One, eller Live Plus One, eller vad den hette. Var det då? Jo, det kanske han, eller gjorde han det efter den här skivan? Den kom efter den här med en låt. Jag tror faktiskt den var före. Alltså, hur tror ni? Ja, men det i alla fall, så det var ju väldigt tajt med skivor. Den har vi inte pratat så mycket om, men den är ju bara en kort, det är väl 5 låtar på den. Men den var bra. Det kändes som att det fanns energi, och då lyfte han ju in några av sina låtar från soloalbumet. Jag tror Rip It Out var med, och sen några från de första skivorna. Rocket Drive var med också. Och så tror jag det var en ny låt i slutet. You can swear that you love me by every star in the
Den var ju som cool. Jag tror att det var liksom en grej Vi vet ju att mellan skivorna. Det var ju svenskar på den ökända spelningen i London. Hammersmith. Ja, och tittade på den och då var det ju Vassfjord har tagit bilder där om jag minns rätt. Som finns med i den här Kiss-generalens historia eller Kiss Generals historia. Där finns det bilder på det och Niklas Olsson var där. Johan Kihlberg var nog också där. För med Ulf Lorenzi tveksam. Jag tror Ulf Lorenzi var med. Han berättade om det också. Jag för mig när han pratade om att de var där. Breakout and Rocket Ride live. Plus the brand new studio track Words Are Not Enough. Words are not enough to make me feel like a man in love. Jag tror att du gick in på den här Second Cycle, men du hade en ganska bra studioskiva och så den här live EP:n som var rätt okej. Och så sen kom den här skivan. Och då allting kraschlandade. Ska vi börja med skivan då? Ja. Och då är det första låten Insane. I första låten. Det här är första låten då. Efter då fått höra den första skivan med Rock Soldier som är en sån grym öppningslåt. Den här lilla live-grejen var ju häftig också. Och så kommer det här då. Alltså jag tycker den är okej, den här första låten. Insane. Men inte mer än det. Och sen tycker jag att det är starkaste spåret på hela skivan. Efter det här hittar jag egentligen inte så mycket som jag tycker om överhuvudtaget. Så en okej öppning. Men för mig hade det räckt att höra den låten. Sen kunde jag liksom... Ja, det finns väl någon som är hyfsad senare, men blek därefter. Men okej öppning, men ingenting... Det är ingen Rock Soldiers 2 direkt.
Nej, jag skrev bra, men inte en klassiker. Nej, det är ungefär samma då. Ja, så att det är samma känsla där att det börjar bra, men det vacklar ju redan till sig på nästa. Om man säger så. Men Bernt har ju, nu kommer Bernt hylla här. Nu är han uppe i stjärnorna här. Inte? Ja, lite grann i alla fall. Vi ger ju inte betyg, men jag kan säga att det känns bra. Jag tycker om den här låten. Det är en bra öppningslåt på ett svagt album. Jag är lite nyfiken på vem denna Gene Moore är som han har skrivit öppningsspåret tillsammans med. Det finns ganska många Gene Moore. Och när jag läste först så bara tänkte jag, är det Gene Simmons och Gary Moore som har ett barn tillsammans, eller? Ja, det vet man inte, men jag tror inte det. Nej, det är lite långsökt värt. Men så att jag är jättenyfiken på vem han har skrivit den här med. Men jag tycker att det här är ett bra öppningsspår på en svag skiva. Så skulle jag vilja kort uttrycka mig på den här. Vi är ganska överens där. Ja. Men den låten kunde ju... undrar om det är en låt från förra skivan som aldrig kom med. Eller om det här är skriven. Men den borde kunna slagit ut massvis med låtar på den andra skivan redan. Så att det här kanske är en nyskriven låt egentligen. Som den borde ha platsat gott och väl på förra skivan som var innan. Ja, tycker jag. Det är en sån här liten luring som man har gjort förut. Nämligen att man har tagit en cover och sen gjort om den så pass mycket så att man har slängt in egen cred. För att de sagt credden på den här låten. Nej, det ska bara finnas en cover på den här. God gave rock and roll to you too. Det är den här Dancing with Danger. Det är den enda cover som ska vara på den här. Ja. Men det vet vi om, för det är folk så att säga, som vi känner till. Dana Strom och allt vad det nu heter. Men Men det börjar ju bra. Så att nu är vi ju på G här. Nu jävlar. Nu kommer det. Och då sätter vi på och lyssnar och engagerar oss på Time Ain't Running Out. Det är en bra låt tycker jag, men jag får ju direkt det här är ju på fel skiva. Ja. Den ska ju inte vara här. Vad gör den på den här skivan? Ja, men den ska ju inte vara på en Ace-inspirerad skiva. Ett band som heter Freeless Comet. Det är fortfarande hans efternamn med där. Så att det är hans komet som flyger. Hur vi än säger att det är en grupp. Så att nej, den får han hitta Winger eller Company de här. Ja, Winger till och med skriver bättre låtar än det här, men det finns väl andra sådana här Loverboy och allt vad de heter, sådana här konstiga grupper som fanns på den här tiden. Du har ju en koppling på nästa spår just till Loverboy. Ja, då är Loverboy, det vet jag, men det är ingen låt, det är en bra låt, men den funkar, den ska inte vara här, den är på fel platta tycker jag bara. Och jag vet inte om det är den här Harry Potter-karaktären Todd Howard som spökar för mig igen, att det är någonting, det börjar låta som jag har ett agg mot honom när jag inte gillar honom. Lite så. Men jag har lite svårt för hans ljusa stämma när han sjunger. Det är någonting som inte tilltalar mig. Och han är absolut inte en klassisk rocksångare som Ace, där det mer pratsjungs och låter lite stökigt och bökigt och inte är allt korrekt med alla tonarter och sånt här. Tycker du att det blir för stor kontrast mellan Ace och den här? Det är lite för stort. Och det är det som jag tycker är så bra när Richie Scarlett kommer. Ja. Han låter som en jävla rasp när han kommer. Och han har ju mer ljusare röst ibland, men
det låter ju som att nu är det 60 whisky som har gått genom halsen på honom i alla fall. Innan han kom den där tonen. För att det funkar där. För det är i alla fall så jag känner att det är så stor skillnad mellan låtarna som Ace sjunger och den här Todd sjunger. Att å ena sidan så känns det som en sån här raspig rockskiva när Ace sjunger. Och sen vart annat spår, då är det en sån här äkta 80-tals, sent 80-tals skiva med en falsettsångare nästan. Och det roliga är att det är Todd Howard som har skrivit den här låten. Ja. Så att det säger ju allt att det här är ju inte någon låt Ace har varit med överhuvudtaget. Och nu är det ju en gruppskiva och han har ju sina missbruksproblem och gått in i väggen-problem här nu. Så att men det är skillnad om du gör låtarna som en grupp. Att du går in som på Sonic Boom, att Kiss gick in och liksom tillsammans verkte fram de här låtarna. Här får jag känslan av att Todd Howard har tagit med sig, jag tror han sjunger på 4 eller 5 spår, 5 färdiga låtar. Som Ace kanske inte haft någonting alls med att göra. Han står inte med som vad heter det? För det står ju på beskrivningen här när man tittar vad de gör för någonting. Då står det ju här Ace Frehley guitars and lead and backing vocals. Todd Howard guitars, keyboards, lead and backing. Det står inte att Ace Frehley lead guitar som det stod på den förra. Det står det guitars. Så det får vi också, det är som ni misstänkte med Trixter, det där senaste skivan. Men på Trixter, då har jag i alla fall gått in och hjälpt till med texterna ganska mycket. Det märker man ju, för de är ganska sådär Ace-aktiga. Men här så har du Todd Howard som ensam writer, vad säger man på svenska? En låtskrivare. Han är ju ensam på typ 5 låtar på den här skivan. Och där tror jag ju inte Ace, kanske han har kläckt ur sig ett solo till de låtarna. Jag är tveksam om man har gjort så mycket mer än det. Ja, jag är tveksam på solon också. De är lite för rena. Ja, om man nu tittar på de som är inblandade just i den här låten. Jag har kunnat borra lite djupare med hjälp av Rune. Och där så hittar jag, ska vi se här. Precis som ni säger, Todd Howard är den enda författaren. Och sen så har vi trummor, Jamie Oldacker, bas, John Regan, gitarrer, Ace Frehley och Todd Howard, keyboards, Todd Howard, lead vocal, Todd Howard. Men det är nu det här blir lite intressant. För tittar man sen, för vi är ju redan överens om att Scott Mabuchi är producent. Men han har också mixat den här låten och varit närvarande vid själva inspelningen. Och sen finns det ytterligare en tekniker inblandad, en Gordon Gebert. Det är han som är boken. Det är bokförfattaren. Han som tyckte om att hänga runt Ace där. Ja, och för mig, om man tittar på den här konstellationen, eftersom jag utgår ifrån att man har lite pengar till produktionen, och att man har så mycket, de som är inblandade i produktionen får jobba ganska hårt. Men det känns ändå som att man är tvungen att kämpa för att få till låtar och tagningar och allt vad det är för någonting. Det här behöver inte ens vara sant, men det är bara en känsla jag får när jag ser hur personerna som är inblandade i den här plattan, hur de jobbar. Och du hade om jag skulle säga så, jag skulle nog gå så långt som när Daniel säger att Todd Howard-låtarna, jag tror inte Ace har varit inblandad så mycket faktiskt. För det är så olikt, det är så oacigt så att det kanske finns någonting han har gjort, men det är väldigt lite på allihopa. Och det är de här dagarna när han har haft den här baguetten som har droppat ost på gitarren, det gick inte bra. Så han fick gå lägga sig lite en stund och så gjorde man klart låten. Och det är som sagt, är du missbrukare då blir det ju som både Paul och Gino har sagt, att då tar man in en annan och så får den andra göra klart och så säger man att det är Ace, men det värsta är väl att man hör ju, de som känner till hur Ace låter, de vet väl precis om det är så eller inte. Och för när jag har lyssnat, jag har ju lyssnat på den här skivan väldigt mycket, jag har låtit den gå på Spotify när jag har gjort andra saker hemma idag. Och när de här låtarna kommer, det är så lite Ace i de här låtarna, som du säger Daniel, att det är någonting helt annat som bara flyger in. Man kan tro att nu har Spotify hittat på någon spellista här. Nej, det är det inte. Det är samma album, men
det blir någonting annat. Och jag tror nog det är därför många har haft så svårt för den här skivan. Och vi kommer ta upp det på slutet här, för jag la ju upp den här serien att den skulle komma och så har folk diskuterat där. Och där tycker de allra flesta när man bara skummat igenom att det är en skum skiva. Jag har nu under tiden som ni har pratat så jag har tittat igenom credits för respektive låt. Och på alla låtar där Todd Howarth har skrivit låten, då har man den här extra tekniken med. För mig så tyder det här på att man har försökt att få ihop ett album med Frehley. För då är det inte den här extra tekniken inblandad. Man inser att det här håller på att skita sig totalt. Man säger till Todd, har du några låtar? Japp, säger han. Bra, då spelar vi in dem nu. Och då är de så klara som de kan vara med Frehleys grejer eller de Frehley-inspirerade låtarna. Och sen så kör man helt enkelt på Howards låtar som är inspelade vid ett annat tillfälle med den här extra tekniken. Det är det enda logiska jag kan gräva mig fram ur det här. Men vad tyckte du om låten då? Vilken? Tyckte du att det här Time ain't running out? Nej, men tack att du frågade. Okej, då går vi vidare då. Dancing with Danger. Det vi kan säga här då, det är att det är en cover med bandet Street Heart. Och det är roligt att vi har en Dana Strum med här. Vad är han känd för? Han är ju känd för att vara med i Vinnie Vincent Invasion och sen tog de ju vidare. Han och Mark Slaughter började med bandet Slaughter som sen var förband till Kiss på Harlem the Shade-turnén och hade ganska stora framgångar ett par år där. Och han är ju driven den här Dana Strum. Vad jag förstår så brukar han vara manager för Slaughter och styra och ställa. Sen har han ju spelat med andra band som Vince Neils soloband och mycket annat. Så han har lite skinn på näsan här Dana Strum. Men låten i sig lite märkligt val. Om man ska göra en cover kunna väl hitta på något roligare tycker jag. Det här tycker jag inte heller var någon höjdare. Har du hört originalet? Nej, den kanske du får lägga in. Jag tror inte jag ska titta om den finns, men jag tyckte att den var okej, men min fråga är den bättre än originalet eftersom den inte, det hände ingenting tycker jag på den här Jag tyckte det var en ganska tråkig låt som inte sa någonting för mig. Är en Tyllrens förstås som vanligt till skyarna? Nej, du jag får ändra den här frasen till något. Du börjar se tveksam ut här. Nej, men det här är en sån här låt som är lite spännande. För det som jag tycker är kul, det är när man har de här små trådarna som går mellan banden. Och att hur vi än gör så kommer vi alltid tillbaka till Vinnie Vincent. Det är det jag tycker är kul. Det var det som gjorde att låten vart bra. Det är den här kopplingen till Vinnie Vincent. Nej, Bernt, vad billig du är ibland. Nej, men jag säger som så här, den är helt okej. Det är varken det ena eller det andra. Okay. Men det skulle vara intressant. Men du hade inte hört originalet heller, va? Nej. Och jag säger att det skulle vara intressant att höra originalet och se vad är det som liksom skiljer de här åt.
jag är också nyfiken på, det kanske inte ens finns en annan inspelning. Det här är kanske den första. Vad vet jag? Ja, det kan det ju också vara så. Ska jag ta nästa låt och börja med den? För jag har lite en rolig ingång. Det är It's All Over Now. En Todd Howard-låt som kommer igen. Och Ace är ju inte känd för powerballader. Han kan ju inte skriva sådana powerballader. Och nu kommer en powerballad. Helt plötsligt. Då är ju frågan, vad gör den där? För den Ace kan ju inte göra powerballader. Så att min fråga är, ska denna verkligen vara på en Ace-platta, den här låten? Så det är det jag tycker. Det är ingen fel på låten och han sjunger den bra också. Sånt här. Lite som powerballader brukar vara, att de har någonting som är catchy, sen är det bara en väntan för att komma till den här delen igen på låten. Så att den säger ju inte så mycket mer, och det vart väl ingen hit utav den heller, kan jag tänka mig. Så att det är... Ja. Men varje skiva vid den här tidpunkten skulle ju ha en powerballad, så det var mycket därför man stoppade in den, och Ace fick ju inte till någon antar. Nej, och då tar vi Todds istället, och så får han göra den då. Och då lyckas de ju, men det är ju inte Ace någonstans. Alltså det är... Nej, det känns som att den här skivan är 2 skivor. Ace måste ha varit grymt borta under den här perioden. För hade han bara hostat ur sig 4-5 låtar till kunde det blivit en riktig Ace-skiva. Men nu har de ju liksom tagit Todd Howarths soloskiva och liksom korsbefruktat den med Ace. Och försökt få en enhet där, men det funkar inte. Det blir för stora skillnader mellan låtarna. Då hade de ju behövt göra om låtarna väldigt mycket. Och mycket om arrangemanget och allt det här. Sen är det märkligt att bara ett år senare så kom Travel Walking som är det finns en jätteenkel förklaring, Daniel. Hold your horses, som de säger. Okay. Men du gillade inte det heller den här. Men vad gillar Bernt? Det här är en topp 10 för Bernt. Nej. Jag har skrivit så här. Ja. Lite för lite freely här har jag skrivit. Lite ironiskt där. Lite för lite free. Det finns ju... Alldeles för lite. Ja, men det var ju bra att du kom fram till det. Ja. Det var... Och det var... Och du är jättenöjd, ser jag här. Ja, men jag alltså... Som jag har sagt och säger igen. Tack så jävla mycket för att ni har sabbat de här 2 skivorna för mig. Jag var jättenöjd med hur jag mindes dem. Hur jag upplevde dem. Och sen då så går vi här nu och öppnar Pandoras box. Och så blir det inget bra alls. Ja, jag var ju positiv, men jag kommer inte ihåg att den var så här. Antingen är det Marco som har mognat som person och fått förstått vad musik ska vara. Det är knappast troligt, men... Nej. Vad är den andra orsaken då? Om det inte är det. Jag tror jag mognas med så ett gammalt årgångsvin. Eller så är det att jag har fått dödsångest, att jag närmar mig döden här, att jag har inte tid att lägga tid på sån här dålig musik alltså. Men du, där sa någonting, för det kommer ju mer och mer ju äldre man blir. Ja. Man prioriterar tiden så mycket annorlunda. Vi har ju varit inne på det tidigare. Det gäller ju musik också. En skiva som inte är bra första lyssningen. Kanske jag lyssnar på en annan skiva istället för att ge den här tiden. Och det är ju dåligt ibland, för ibland kan ju skivor bli bra.
efter 5 gånger. Det är det som är det knepiga. Men det är det här döden kommer. Det är här för att ta dig. Tiden, man tar den linjalen upp till 85 och så kollar man hur långt man har kommit. Oops, nu måste jag skynda mig. Ja, då lägger man inte ner tid och sånt där. Vi har en gemensam vän som heter Alex Bergdahl. Han gjorde nyligen en podd som till viss del handlar om den här utmätta tiden och vad vi lägger den på. Jag lyssnar på Peter Criss soloskivor antar jag. Nej. Det var den här senaste han pratade om konsertupplevelser. Han hade ju rätt på de här kategorierna. Ja. Folk. Men han glömde en kategori som jag tycker att han skulle haft med. Den radiostyrda kategorin. Kan du utveckla det lite? Ja, de är lite för överförfriskade. Ja, och hur de har hittat till konserten förstår jag inte. För det kommenterade du ofta när du var på konserten de senaste åren. Jag tror att det är något som stör dig. Och det beror ju på att jag själv är mer nykter på konserter än vad jag var förr. Du har varit radiostyrd, är det du säger? Nej, jag har aldrig varit sådär. En gång har jag varit radiostyrd. Det var inget bra. Det var på Alice Cooper på Sweden Rock. För jag var så lycklig att vi hade kommit hit för första Sweden Rock. Ja, och jag förstod att det här var inte bra. Jag har ju sagt det förut, Alice Cooper scen roterade. Och så tänkte vilka jävla effekter han har. Tills jag kom fram till att jag är nog för full för fan. Så att jag gick och vilade ett tag och sov en timme och så kom så här trevliga sjuksystrar. De var jättefina och skötte om mig och sånt där. Och sen var man fit för fight igen. Och, så att det var en sån sak och det ger ingenting för mig att vara. Du ska vara så här lagom pruttig. Jag ska lite nu för tiden för att man ska känna sig, alltså det är bara en liten sådär kittling man behöver. Ja. Mitt tips är ju folköl, alltså det men då blir man ju bara kiss. Det retar bara blås. Nej men alltså, när man är 7-8 folköl då är man precis lagom. Det blir kissnöd också men det blir aldrig för full. Nej, då dricker jag hellre starka IPA. Vad vi seglar iväg här nu. Ja. Nu går vi igen här. Vi var på Loser in a Fight. Var vi det? Vi har inte börjat med den. Vi kom till den. Loser in a Fight. Och det är en Todd Howard-låt med John Regan som har varit med och skrivit. Kan vi ta It's Over Now? Ja, det kanske vi gjorde. Ja, det var ju den vi pratade om att den funkade ju inte, en powerballad. Det var för lite freely den helt enkelt. Ja. Liksom samma Loser in a Fight. He's got a holster filled up with grief. I wouldn't want to cross his line. I'd end up underneath. Gotta let me look of action. Staring up on your knees. His gun was smoking recently, please. För mig, jag har skrivit så här, kort och gott för att inte vara elak för mycket mot vad skrev jag? Utfyllnad. Inte Ace för 5 öre. Och då är det illa, för 5-öringar finns ju inte längre heller. Nej. Så att det är en sån här låt, vad fan gör den där? Jag har jättesvårt för den där låten också. Det är på fel skiva och jag förstår konsekvensen som blir efter allt det här till slut, varför det blir som det blir sen. Men vad tycker ni om den?
Loser in a fight. Nej, jag håller med, det är ingenting. Alltså, om inte jag var tvungen att lyssna på den där inför det här avsnittet så ska jag inte ha lyssnat på den. Inte lyssna färdigt på den. Du har gett den lite chanser. Men Ja, den fick ju, jag lyssnade igenom, den är 4.33 den där, så det var 4.33 man gav bort av sitt liv. Ja. För jag har ju också gett den massvis med chanser, men det är... Nej, det är mellolåt. Det är mellolåt. Så. Inte ens det. Ja, men de är ju ofta så att de kommer in och går ut. Och... Ja. Inte hos Bernt, för där blir det klassiker. Kan bli. Men det som är intressant med den här är ju att faktiskt skulle jag säga, både Howard och Frehley sjunger på samma låt. De sjunger ju omväxlande på den här. Och det tyckte jag var lite uppfriskande. Så att de fick den lite mer så här... utav mig. Ja, men det är ju ändå konstigt, för det är ju inte en Ace-låt och han sjunger på en låt och det... Nej, men jag tycker ändå att Bernt har en poäng där, att de försöker cross-pollinate, korsa de två där i en låt. Det är lite kul. Men sen är det funkar. Och sen har det varit så att Howard har ju skrivit sina grejer och Reagan har skrivit sina. Så här, precis som du säger, Daniel. Och han skrivit Ace-texterna. Det har jag inte grävt i än. Det kanske är han som har gjort det så här, för att få lite Ace i låten. Men John Regan var väl med och skrev den här låten här för mig. Han är med och skriver den här låten. För att han känner ju Ace gott och väl, så att han vet väl vad Ace måste sjunga. Och vad han har i sitt ordförråd då. Om det är så här Black Leather och grejer och sånt här. Rocket Ride och... Mm. Är det någon skillnad på Black Leather och vad heter det? Det här andra? Rocket Ride? Nej, jag pratar om kläder. Kläder eller vad fan är det? Uggla har någon låt som heter han sjunger om lack och läder. Vad är det för skillnad på lack och läder i hårdrockssammanhangen? Ja, lack, då är du inne på farliga klubbar, Bernt, igen. Vi håller oss till lädret här istället. Här. En lack, är det blankt eller? Ja, då har du hamnat på fel ställe. Då blir det klämmer där du inte vill ha där klämmer. Finns det en Eurovision-koppling ifall man är intresserad av lack. Tyska Lord of the Lost, de var ju klädda i rött lack och de kom sist. Så att det är tips om ni ska vara med i Melodifestivalen. Lack går inte hem. Nej, folk får direkt en koppling. Man får direkt en koppling man inte vill ha. Det går inte. Så det blir konstigt. Då går vi till nästa då. Hur säger man det här? Juvenile delinquent. Hur säger man? Juvenile delinquent. Okej, tack. Varsågod. Sång, det är ju en typisk Ace-låt enligt Daniel, för nu sjunger han ju om sin... Ja, det är väl lite Bronx Boy som man gjorde senare, fast i en annan form. Juvenile är när man är ung och delinquent är när man är ute på glid. Ja. Men den här är ju medelmåttig.
Nej. Om ens det, jag tyckte den var bedrövlig. Den är seg. Det låter väldigt också. negativt, men jag tyckte den här var riktigt dålig faktiskt. Ja. Jag tror, jag vet inte vad han höll på med det här. Alltså 88 måste ha varit en nattsvart för Ace Frehley. Ja, det var en dålig dag på jobbet. Ja, verkligen. Ja. Så att, jag har inte så mycket att säga om den här låten. Jag tycker bara den är inte tillräckligt bra. Men Bernt gillar den. Nej. Sådär. Jag funderar faktiskt på en grej när ni pratar om lådor. Frehley hade ju massor med demos innan dess. Ja. Och vi har ju kommit fram till både i den här podden och andra poddar att det finns mycket bra skit i hans demolådor. De kanske inte är lika välfyllda som Gene Simmons små lådor, men det finns grejer att plocka ur. Ja, det finns det. Och då undrar jag, hade han tappat bort lådan just då i flytten, eller hur? Det kan ju vara så att det här har varit i den lådan. Ja, men det är rätt intressant det du säger där, Bernt. Han tappar bort för att han hade ju med en gammal demo på nu senaste plattan, Back into your arms eller vad den heter. Och det var ju inte han som hade hittat den, utan vad jag förstod så hade de suttit och tittat på YouTube och så sa ju den här Trixie-killen, det där är ju en ganska bra låt dig som du har gjort tidigare, har du spelat in den en gång? Nej, ska vi göra det då? Ja. Jag menar, det är ju inte han som hittar. Nej. Och det jag tycker lite, det kan vi göra en referens till Alex podd när han gör intervju med Ace Frehley. Det är när Alex säger att det är en bra låt det där. Tycker du om den? Och det är bara att tänka så här, men herregud, vet du inte själv när du gör en bra låt eller lite, har du inte känsla för det? Han blir så här, han blir glad att någon, fan du tycker om den låt. Och så är det andra så här demos han drar upp, jaha. Annars brukar ju Ace alltid framhålla att han har den där känslan att hitta en bra låt. Liksom, jag gissar inte lägga massa tid på låtar som Gene gör. Liksom, han kastar 10 000 saker mot väggen och ser vad som fastnar. Det kanske är en bra idé. Nej, jag vet precis när jag har en bra grej, då gör jag färdigt den. Lite grann som Paul Stanley som inte gör så många demos heller, utan känner ganska tidigt när någonting är bra. Så han påstår att han kan avgöra vad som är bra och dåligt. Men han kanske är som Paul, att han kasserar mycket. Att det finns spår som är inspelade men de är inte färdiga. Gene Simmons verkar ju vara mer en sån, men man ska fullfölja. Ja, lite så. Vi ska se vad det här blir för någonting. Han vet säkert att det här blir ingenting, men det måste fullföljas ändå. Ja, men jag tror Bernt har rätt i att han har tappat bort sina gamla demos. Eller han vet inte vart de är. Han vet inte hur de lät framförallt. Nej. Han har glömt bort dem, tror jag. Jag tror han har glömt dem, vad han har gjort tidigare. För annars kan han ju lätt kunna plocka 4 låtar som är bättre än alla låtar han har på den här skivan, förutom första spåret. Får jag då ställa den här frågan? Om vi hoppar fram i tiden lite grann till runt 96, då Kiss återförenas, eller Ace och Peter kommer med. Minns jag fel, men var det som så att det var Tommy Thayer som var tvungen att lära Ace Frehleys gamla licks och riffs? Eller minns jag fel? Jag menar när de skulle... Det där är nämligen så att Paul och Gene säger att Ace och Peter fick lära dem lite saker för att de spelade på ett sätt som de har spelat live. Och då fick de återgå när Peter och Ace sa, nej så där var det inte riktigt. Så här spelade vi då när vi spelade det. Och så fick de lära sig det. Och sen fick Tommy påminna lite honom om vissa bitar, hur de gick och sånt här. Att det var så du gjorde. För då var ju Ace på sitt sätt förenklat vissa låtar han spelar för jämt. Då gör han dem i en version, samma som Gene och Paul har gjort med Kiss-låtar, att de har gått fortare och de förenklar kanske och gör vissa saker och sånt här. Att de blir lite annorlunda med tiden. Så att det var mycket det att de skulle ju tillbaks till rötterna. Så att de hade ju beroende av varandra, vad var rötterna egentligen? Så det har de allihopa sagt i intervjun, att både Paul och Gene har erkänt att vi spelade så och det var ju inte rätt det heller. Vi kanske skulle ha gjort så här. Så att det är rätt så intressant grej det där. Så att du har rätt att Tommy var där och sen var det väl också att Bruce och de satt ihop att Bruce spelade så här och jaha, gör du så och sånt här, så att det var säkert mycket prat där. Ja. Sen vet inte jag hur villig Bruce var i den kommunikationen, som han kanske visste att det var hans avskedsansökan han hållde på med samtidigt. Så den känslan måste ju ha funnits där. Hur han kan inte ha varit blind. Han är bara sen snäll och inte säger någonting. Ja, men ska vi gå på nästa låt då? Ja. Är ni säkra på det?
Ja. Fallen Angel. Ja, där finns det en video. Ja. Den ska vi se nu. Min kommentar till den är inte en till. Inget för mig. Jag tycker att den här är något snäpp bättre än många av de andra låtarna tycker jag. Framförallt för jag tycker att det är en ganska skön refräng på den här som man vill skråla med i. Men det är väl det som jag tycker är bra den där låten. Jag gillar den där refrängen. Den sätter sig ganska fort. Så att det finns väl potential i den här låten, men det blir ju aldrig något storverk så att säga. Men inte den sämsta skulle jag säga. Inte en av de sämre låtarna. Det jag kan säga som varit lite så här spännande med den här videon, det är ju att synten som det spelas på, den är ju gigantisk. Men då var ju det på den här tiden. Man har ju liksom fått dem mindre med åren, men det var verkligen så här, wow, vad stor den var. Man skulle ju visa att man kunde spela på sånt. Ja, vad häftigt. Stora syntar. Ja. Men du gillade låten också, Bernt? Jag tycker den är okej för att vara vad det är. Eftersom det är ett... Jag har ju redan varit inne på att det här är en grupp. Och här har vi en koppling. För att här har vi Todd Howarth sjunger, syntar. Det är ju han som är hela låten och resten. Och det är det här som är lite så här småmakabert. Och se liksom Ace Frehley i sitt eget band spela second fiddle. Och knappt det. Men är det här Todd Howarths bästa låt då? Kanske. Och om ni tittar på de här låtarna Todd Howard gjort, är det den bästa? För mig är det den bästa, tror jag. Ja, eller minst dåliga kanske. Ja, men det blir ju den bästa i sådana fall. Det är sant. Det finns ju ingenting. Ja, det är den bästa utav hans låtar. Så det är ett tips där, stalltips. Ska ni satsa på en Todd Howard så satsar ni på Fallen Angel. Låter som ett hästnamn. Det här är lite grann, det är som uttrycket folk som kommer tvåa. Jag menar, är man etta så har man ju vunnit. Ja. Men man säger också det att av alla som kom sist så kom du först. Ja. När du kom tvåa. Ja. Men du förlorade i alla fall. För du vann ju inte. Nej. Och det måste göra ont att komma tvåa och veta att man var så nära men misslyckades. Ja, men den var inte nära. Den slår ju inte Insane på hästlängden. Nej. Det där måste vi ta upp här, vilken som är albumets bästa sen. Separate. and be proud of it. Don't be a fool and keep taking all that shit.
It's time you saw that it's wrong to be pushed aside. Stand up and fight and you soon will realize. Listen, you gotta separate the man from the boy. If you hesitate, you might lose a lot of joy. So grab a hold of your girl and give her everything you can. If you can penetrate, she'll make you feel like a man. En Frehley-låt tillsammans med Regan. Mm. Jag skrev seg, upprepning kan mycket bättre. Alltså tyvärr är det väl den visan som gäller för nästan alla låtar. Ja. Det är inte så bra. Det här påminner mycket av den här, vad heter den här, Juvenile Delinquent eller vad fan man sa, det där skiten, jävla skit. De påminner om varandra. Ja, de påminner om varandra. De är väl sega och dåliga liksom. Ja, nej. Jag håller med, jag är helt med spår. Nej, ingenting som... Jättebesviken. Det kittlar ingenstans. Nej. Och det är en jävla dålig B-sida på den här vinylen egentligen. Ja, ändå sämre än... För att det var en djup suck. Ja, men alltså det är ett sånt kapitalt misslyckande hela skivan. Ja. Att man ändå har lagt den under pressen. Alltså, det... Alltså om poddar fanns 1989 och vi hade gjort den här grejen då. Jag tror vi hade då hade vi haft ingen kontakt med Ace. Nej, men och inte komma i närheten av vi hade varit mycket mer positiva, tror jag. Ja, då 89 hade vi varit positiva, för då hade vi varit fartblinda och allt det här. Och men inte det är lite sett. intressant att se till exempel när vi pratar om 10,000 volts. Vad säger man om 5 år om den skivan? Det kan ju förändras bara på 5 år. Ja, den podden kanske man hinner göra. Ja, men den skivan var ju tycker jag ändå jämförelse här. Ja, den är ju mycket bättre än den här. Ja, det går inte att komma ifrån att det är högre standard. Det är den. Ja. Och den är AC rakt igenom. Ändå på sitt sätt. Att han som ska härma Ace här... Han har ju fått vara med på varje låt. Det märker man ju. Alltså, antingen med text eller med... Han sjunger ju alla låtarna, förutom de där instrumentala förstås. Men det tycker jag att man... Det kunde man ju ha skymt lite av Todd på den här skivan. Men man ville väl vara ett band och de ska få lika mycket utrymme. Annars hade det varit lätt att bara låta Ace sjunga Todd-låtarna. Det kan ju ha varit så här eftersom det blir vissa konsekvenser efter den här skivan för vissa bandmedlemmar. Och om vi skulle ta en teori här mitt i det hela här att Ace är så pass dålig för att komma överens med de andra bandmedlemmarna att de ska stanna kvar och göra skivan, så heter det bara Frehley's Comet. För skivbolaget vill ha ut en skiva. Det är kompromissen, och då kommer det andra låtar som inte är Ace låtar med, och de får göra, och de får rätt så stort inflytande på skivan. Vem vet, det kan ju ha varit så. För det här, de hade ju panik, för de skulle ju vara förband till Iron Maiden på en succéturné. Det blev inget av det, eller? Det vet jag faktiskt inte om det vart någonting av, för skivan är ju ingen storsäljare att det skulle vara någon anledning att ta med honom på den turnén. För skivan är ju en katastrof. Det här är ju ingen som har köpt den här skivan för att vi ska se Ace som förband, för då väntar du dig på Rocket Ride och liknande sådana där skivor, låtar i sådana fall. Men vad tyckte Bernt om den här låten då? Ja. Bernt som brukar gilla alla låtar. Den här skivan är inte din favorit. Jag måste citera Bambis pappa. Har du inget snällt att säga så säger du ingenting alls. Och det är han som sa det. Det är ju ett jättebra citat. Ja. Nej, vänta. Det var ju bra. Det var Stampes pappa. Förlåt. Stampes pappa. Det tar vi igen. Jag säger som Stampes pappa. Har du inget snällt att säga så säger du ingenting alls. Där ser man. Okej, då går vi på nästa då. New Kind of Lover. She's made of shadows that live at night. Oh, I dream of things no one would dare. And last night she came to me for a second.
Ja, Daniel säger allt med den blicken att det var... Han vill inte du vill inte prata om den ens. Jag är inte så pratglad om de här låtarna för att de följer ungefär samma mönster tycker jag. Det är inget speciellt. Det är 80-tals wannabe. Det är Todd hur fan ska man säga? Todd Howard. Ja. Mr. Hogarth. Väldigt, väldigt lite Ace. Det här ska jag vara på Todds soloskiva. Ja. Så känner jag för det. Ja. Och Bernt tycker... låten är okej, men den ska inte vara på den här skivan. Det är fel skiva. Jag pratar gärna om nästa låt. Men du har ingenting att säga? Du pratar hellre nästa. Okej. Ja. Då går vi på själva jamming-låten som jag kallar det. Action is spinning. Jag skriver att det är jamming, roligt men inte mer. Vad är skälen? Nej, men jag tänkte också så, alltså den är rolig och det var ju faktiskt en härlig grej eftersom alla de flesta andra låtarna bara varit dåliga. Så då tycker jag det var trevligt att avsluta med en rolig låt och man hör lite snack där och lite roliga effekter och så instrumentalt, så att den är väl okej. Ja. Men jag tyckte den saknar lite själ. Den är gjord på ett enkelt, man har inte lagt ner tycker jag lite. Ja, den känns lite ofärdig och lite lattjo men samtidigt kan det vara en del av skärmen att den känns lite lattjo och det blir lite vad det blir. Men Ace tog några starka och sen kom det fram lite det kan vara så mycket väl. Det är han och Reagan som har suttit där. Det här är jävla vilken hit vi har. Ja, men drar några linor där och sen kör de. Men pojkar, se poesin framför er. Jag översätter det här direkt till svenska. Ekollonet snurrar. Det är poesi. Fan vad fint det är. Jag tar det igen. Ekollonet snurrar. Så svårt när det är ett ollon med i ett ord. Det blir konstigt. Jag kan inte riktigt... Det är ingen som har ollat det i alla fall. Det vet man aldrig. Nej, det tror jag väl ändå inte. Ollon. Det är ett svårt det där. Fult ord på svenska tycker jag. Det är svårt det där. Det ska vara blåbäret snurrar eller något. Men du gillar låten, Bernt, va? Ja, nej, men jag tycker om den här. Det är en bra avslutning. Och Frehley har ju sett till att ha som någon slags tradition på flera av sina album någonting trevligt att avsluta med. Ja. Det ger ju en positiv vibb i alla fall, att det kanske kommer någonting bättre till nästa skiva. Så kan det men det där var ju sista låten och om vi ska säga så här att det vart ju en konsekvens utav det här, för det här vart ju ingen försäljningsframgång och ingen hysteri eller någonting. Så Todd Howard, han lämnar bandet. So what happened? Why did you end up being out of the band? I mean, why didn't you get the chance to work on the third one? Well, there's been a lot of print, a lot of rumors, a lot of interviews about it, and the honest truth is, after Second Sighting, and we were on tour with Iron Maiden, and we ran out of money, touring money, finances, we all flew home, the label decided
Now, for the next record they were committed to doing, they wanted to have Ace sing and write everything. Well, that left me with nothing to do or no money to earn. Sure. Because when you're not touring, you're earning either publishing, writers or performance royalties. And if I'm not going to write or sing on anything, if I'm not going to write, I'm not earning anything. It wasn't my record deal; it was Ace's record deal. And if I'm not going to sing, it really doesn't showcase anything for me except for hand slap and a face slap, and I'm back in the background again. And I had pretty much had enough of that with all the other bands I've been with. Not that I was ungrateful for 707, Nugent, and Cheap Trick, but it was just taking a step backwards. Like, I just don't want to do this. So I called up Ace. I said, Ace, I've got to bow out. I can't do this. Be just a guest, image on the next record without contributing. And he told me, so well, I really wish you wouldn't leave. And I said, well, I really don't want to go, but I feel like I have no other choice. I figured I had to take another gamble, go out on my own, see if I could get a solo deal, of which I eventually did get. But then grunge came in and kicked everybody's ass. Ja, han lämnar bandet efter den här skivan. Och skivbolaget tyckte han ska inte sjunga mer för att han såg det var inte bra. Ja, då tycker skivbolaget som vi har tyckt här. Ja, de tycker som vi. Och då kom han så att det var som ett slag i ansiktet på honom. Att, vad skulle jag vara i bakgrunden? Ja, du skulle vara i bakgrunden och köra. Så att han ringde Ace och sa att han ska satsa på en solokarriär. Och det vet vi hur det gick. Det gick ju inte så bra, så att han är väl känd för att ha varit vid Frehley's Comet. Jag vet inte om han är känd för så mycket annat egentligen. Nej, men han var ju en frontman. Han skulle ju spela den rollen, men det var ju fel band för han från the get-go. Men det som han sen har gjort, som jag känner till, det är ju att vara turnerande gitarrist ihop med Cheap Trick. Ja. Men du ser, det vart inte det han skulle bli. Och där passar han kanske bättre in. Sen för där är han ju en inhyrd musiker. Jag vet på sent 90-tal när man prenumererar på de här Kiss fanzinesen som Strike Magazine och Firehouse Magazine, allt vad de hette. Då minns jag en liten sån där blänkare om att nu har Todd Howarth släppt en soloskiva. Du kan beställa den direkt härifrån från honom själv. Du vet, det var ju på den nivån. Det var så illa. Jo. Ja, hans musikstil var ju totalt ute på 90-talet. Det gick ju inte överhuvudtaget. Det var nog inte så men det var slutet för det där bandet. Så att hädanefter kommer vi inte behöva prata om Frehley's Comet något mer och sånt här. Att nästa gång vi pratar om Ace, då blir det här Trouble Walking som kommer. Men det kommer i en framtida podd. Men det finns nu en liten detalj som ni inte får glömma bort. Och jag citerar från den världsberömda uppslagsboken Wikipedia 1990.
Frehley's Comets upphörde att existera efter en konsert den 11 april 1990 då John Reagan sa upp sig med omgående verkan. Slutcitat. Där var den sista. Ja, Frehley's Comet, men det var ju inte Frehley's Comet längre efter ett tag, för då hette det Ace Frehley egentligen. Då var de ju bara ett kompband. Ja, men bandet hette fortfarande det tills det här datumet. Det är en viktig detalj att ha med. Ja. Sen kanske vi har... Sen har du ju också det här som jag satt och tänkte att till nästa skiva då kommer ju Daniels favorit, så att det inger ju hopp när vi ska göra en återblick och titta på den skivan sen när Daniel orkar igen, för nu ser han rätt så slutkörd ut efter massvis med timmar. Så då återgår vi till en skiva där hans favorit Anton Figg är med igen. Och det är lite spännande. Och nu gör vi en Ace-resa och sen tänkte att sen ska vi göra en resa med de andra gubbarnas soloplattor. Vi har ju både Bruce Kulick och liknande gubbar, Paul Stanley och sånt där. Och det blir intressant att se, och Paul Stanley kan bli intressant. För där har vi väldigt udda. Tror jag. Det kan vara där har vi lite udda. Vi har ju hans det här Live to Win och sen har vi Soul Station. Som finns på Bench, tror jag. Ja, på Bench. Han älskar den där t-shirten. Han hade den förra gången också. Ja, han är ju sponsrad utav T-shirt by Mail jämt. Han stöttar Johnny dag ut och dag. Han sover i den där till och med. Hur många kanske inte har bytt sen senast, så det. Ja, det var de 2 första albumen. Det var ju väldigt varierade och trevliga poddavsnitt det här också. Så att jag har varit lite svår och hoppas att ni tyckte själva att det här var roligt också. Du är medveten om en sak, Marco. Ja. Det är 7 skivor kvar. Ja, jag vet. Och det blir det känns ju också skönt att vi har bränt av den absolut sämsta, för det här tycker jag är den sämsta soloskivan från någon. Det är roligare att prata om en bra skiva. Ni vet att Ace Frehley, vi ändå har pratat om, han håller på att skriva en bok nu. Som har kommit en bit. Han håller på att skriva med den här Ken Sharp, är de polare till Julian, som Ken Sharp skrev i den här, kommer ni ihåg den där officiella Kiss-boken som kom för knappt 10 år sedan? 72 till 75, vad heter det? Nothing to Lose. Den skrev ju Ken Sharp. Och sen ville ju Kiss vara med på den, så då la de in några intervjuer med Paul och Gene och så gav de ut den. Så nu har han väl gjort ungefär samma sak med Ace, så han har skrivit ihop någonting och så får Ace fylla på med sina kommentarer. Och den ska väl komma redan i år, tror jag faktiskt. Då hade jag rätt eller var det du som hade rätt, Marco? Någon av oss vet jag när vi pratade om den här boken som skulle skrivas att men den är ju färdigskriven och klar utav Ken Sharp. Ja. Ska vi stänga lådan nu och säga att nu har vi startat en serie till på Let Me Know. Jag vet inte hur många olika serier vi har nu på Let Me Know. Men samtidigt så ger det oss... Har ni 400 avsnitt ändå, Marco? Det var länge sedan vi hade 100. Ja, det 4. Men det var nej, vi firade aldrig. Vi firar inte. Vi bara kör på. Arbete ger frihet. Det är som Gene Simmons, det är arbete som gäller. Jobba hårt. In i kaklet ska vi köra. Jag menar, kan man trycka ut... Vad gjorde vi som bäst? Var det 5 poddar på en vecka? Eller har vi tryckt ut mer än 5 poddar på en vecka? Nej, det var Creatures of the Night-specialen vi gjorde. Som är väldigt många... Den har många lyssnare. De ligger väl alla de avsnitten på över 1000 lyssningar på allihopa. Väldigt populära avsnitt faktiskt. Ja, ni är ju väldigt flitiga. Ja, och det enda som är svåra, det som ämnet är Kiss. Det var en som lyssnade på vår podd. Men kan ni inte försöka utöka så att ni... Nej, det ska vara Kiss eller Kiss-relaterat. Den enda som vi inte har... Nej, inte slag. Det enda som inte har Kiss-relaterat, det är Two-Timer. Det är för att vi vill visa att vi har någonting vi annat vill lyssna på. Så där har vi på gång en Two-Timer snart till igen där. Så gå hem och lyssna på Stay Hungry, alla barn som lyssnar ute. En bra jag ska säga det är ett stort Twisted Sister-fan fick jag höra att Daniel han var rolig. Ja, allt Daniel sa var rätt. Oj!
Det var alltid så. turträff. Vad sägs om det? Det var mycket bra recension. Så att han älskar Twisted Sisters. Och han vill ju Marco göra Come Out and Play som sin favoritskiva nästa gång. Nej, det kommer jag. Den har inte påverkat mig någonting överhuvudtaget. Nej, jag har en two-timer vi har på gång. Sen vet vi inte. Bernt hade du på Grågefält, var det det? Mm-hmm. En av de bästa svenska rockskivorna som någonsin har gjorts. Ja, just det. Hugger Rogefeldts bollar rullar. Lyssna på riffen, lyssna på lixen och texterna, alltså den har allt. Rest in peace. Och jag hade en annan som också coolat vippen nyligen, tyvärr. Det är Tony Clark i Magnum. Mm. Vet ni vad? Alltså jag bor ju mitt ute i bushen. 1991 spelade Magnum en gång i Sverige. Och det var här. Var det där? Det var helt sjukt. Ingenstans i Sverige, ingenstans i Skandinavien. Det var en spelning och det var precis där jag bodde, mitt i bushen. Var du där? Ja, det är klart. Ja. Gillar du Magnum? Nej, inte speciellt. Men vi kan ju inte välja som ni liksom. Jag gissar inte gå och se Billy Idol för nästa vecka kom Kiss och sen strunt det. Jag slutar upp. Jävligt sportskämda. I alla fall, så man gick på det, men det var en festival som gick i 2 år här på orten och då var Magnum där. Det går jag tror det var 91 eller 92. Men då var de ju bra fortfarande. Ja, de var rätt bra fortfarande. Men det är det som är fantastiskt. Du har ju jag har sett dem live. Du har ju kommit till den perioden där de inte längre är på topp. De ska väl, la de inte ner nu precis när han dog? Nej, nu la de ner precis. Det är slut, det blir ingenting. När Tony Clark, han var ju en utav grundfigurerna. Så att det lät som han skötte allting när man hörde den andra killen satt där och han skötte 90% kan jag tänka mig utav alltihopa. Och för mig är Magnums storhetsperiod började med när jag upptäckte Storytellers Night. Sen köpte jag Vigilante och sen kom Wings of Heaven. De där 3 skivorna betyder jättemycket för mig och de är väldigt bra. Men jag ska prata om den skivan som många kanske tycker att där vart de väldigt kommersiella, men för mig är det tilltalande sound, det är Vigilante, den skivan. Ja, det roligaste är den där, det var ju kvällen innan för då några polare till mig, de spelar förband till Magnum då. Då visar det sig att de träffar ju Magnum dagen innan på hotellet här då här ute på Vischan och söper till så jävligt så att de kunde ju knappt spela när de skulle öppna upp. Så trummisen, han är en nykterist, han var ju så förbannad på de andra för de kunde knappt spela när de skulle spela. Det var en bra spelning ändå. De är väldigt bra live. Bra. De hade otur med vädret för det regnade och sånt där. För att sångaren har ju otrolig karisma när han showar, för han gör ju en show av det hela när han var yngre då. Och väldigt duktig tycker jag, hela bandet. Så sen var det ju svårigheter där efter den här LA Goodnight-skivan. Den floppade ju totalt i USA. Det var efter Wings of Heaven. Vad kan det ha varit? Wings of Heaven kom väl... Kan vi gissa tidigt 90? 87, 88. Vad kan den ha kommit? 89? 89, 90? Och då floppade... Då var det paduff. Alltihopa. Ja, så att det vart ju... Passade ju ingenting, men... Sen har de ju gjort skivor fortfarande ända till slutet som var bra. Den senaste skivan är väldigt bra. Men det blir ju aldrig det Magnum som jag tyckte var toppen. Det finns låtar jag gillar, men det är inte alla tilltar. Men det är bra skivor. Det är inte dåligt på det sättet. Och det roliga var med den här att Vigilante, det sa jag redan till Bernt. Jag tror det var i december när vi spelade in den med dig, two-timer. Med Twisted Sister. Då sa jag till Bernt att jag satt och valde mellan det. Men jag spar den ett tag till. För de ska komma till och spela live. Så jag vill gärna uppleva dem live. Och så hände det tråkiga. Att han dör bara pang bom. Och så det varit lite så här, fan också. Jag hade velat se dem igen. För jag har inte sett dem sen. Nu ska vi se Wings of Heaven-turnén. Var det 87 eller 88 i Solna? Jag har sett dem efter dig. Ja. Så det var lite synd för att jag har inte sett dem sedan dess. Och
Det är konstigt för jag gillar ju dem ändå, men så kan det bli ibland. Och det är inte bekvämligheten som du säger. Har ingenting med det att göra. Bernt är bekväm. Det är en annan sak. Det går inte att jämföra med de amerikanska poddvännerna man har. Liksom, jag kan inte få säga Kiss, det är liksom 1 timmes bilväg härifrån. Man bara, ja. Kom bo här ett tag ska du få se. Det får man offra lite tid för att ta sig till någon. Ja, folk är bortskämda. Jag får se hur jag klipper allt det här, om inte det här är något bonusprat. Det här sista som vi har pratat efter albumet. Det här blir jättespännande. Jag vill se att det här blir 30 minuter. Och lycka till, Marco. Lycka till. 30 minuters avsnitt. Det var bara för att ni skulle få känslan av att det skulle vara någorlunda. Lite begränsat. Någorlunda en timme. Jo, jag den här, alltså var det någon jag trodde skulle gå fort så var det då den här. För att det finns inte så mycket att säga. Låt efter låt är ganska dåligt. Men det fanns rätt så mycket. Ja. Det är ju bakomliggande orsaker som kommer upp och, så där, och diskussioner. Varför det vart som det vart. Ja. Så att det tycker jag är rätt så intressant egentligen. Varför någonting blir som det blir. Ja, bra. Vi får säga välkommen till serien. Men nu tar den slut för den här gången i alla fall.